Hej och välkomna allihopa till dagens video. Idag ska vi som sagt in i huset. Klockan är lite efter 10. Är den. Så att det är klint att gå in nu. Vi har som sagt fått hit lite maskiner också har vi fått. Och lite sånt skit. Så att det är glasklart att gå in nu. Är det. Så hem igen. Så kör vi. Fett ja. Hallå, autofokus tack. Klockan är nära 11:30. Hon är 11:16 nu för att vara exakt. Jag ska visa lite här inifrån. Så länge. Hur ser det ut här? Såhär ja. Och. Sen ska vi kolla så att ingen ser. Kliver in hit. Så häng med in här. Där, nu är vi inne. Så. Kameran är uppbyggd. Ser liksom här allt. Som är här inne. Ser liksom förjävligt ut. För det är nere hos svenska. Som sagt, taket på rasar in. Så att där ska vi inte gå någon mer. Som sagt, här har vi förmodligen vardagsrummet eller något. Det ser ut som hej kom och hjälp mig liksom. Här har vi liksom rummet från andra hållet. Hoppas det ser okej ut. Jag får se. Det har som sagt taket rasat där inne. Vi kommer se det från ett annat håll. Här har vi som sagt inte köket. Hallen, lite autofokus tack. Här har vi köket. Farmarköket som det också kallas för. Har vi här. Sen har vi. Ja, jag har lite allt möjligt här. Som sagt. Det är rätt gammalt det här. Jag nog vill säga. Ni ser ju. Själva dagens datum där. Jag vet inte om ni ser det. Jo, där står det. Som sagt. Den står det lördagen den 20 oktober 1989. Så ligger en massa skit här. Ja, som sagt, jag har pannlampa på mig. Jag kanske ser den lite hur jag vill. Sen har vi lite, som sagt, lite glasplitter här. Annat skit. Ja, liksom man ser här hur gammalt skiten är. Det gör man liksom, det ser ut som hej kommer hjälp mig ungefär. Jag har en massa tidningar och skit här. Som sagt, vi kommer inte gå upp på övervåningen idag. Men jag kan visa lite av i alla fall hur den ser ut. Om ni bara lugnar lite grann så ska jag ta fram min selfie-stick. Och slå på det där, så häng kvar lite.